Från början så hette den här platsen Ingenting, efter Ingentingskogen som ligger här precis bredvid. Idag heter skogen Västra skogen istället, och vi har kommit till Västra skogen för att åka med linje 10 upp till Hjulsta. Ja, här i Västra skogen så finns faktiskt den här groteska byggnaden som hämtade ur en albansk skräckfilm. Men det här är faktiskt Blå linjes trafikledningscentral. Men det finns också annan mycket rolig kuriosa med just Västra skogen. Och den mest kända kanske är att här finns Sveriges längsta rulltrappa. Och den ska vi åka nu. Ja, och här har vi den alltså, rulltrappan som alla drömmer om att åka med. Och nu ska vi ta reda på hur lång tid det tar att åka den. Ja, 1 minut och 34 sekunder. Det här kommer att fortsätta att vara Sveriges längsta rulltrappa med sina 66 meter och 33 höjdmeter. För att nu för tiden så får man inte längre installera såna här långa rulltrappor. Ja, det finns som sagt en mängd med kuriosa kring just Västra skogens station. Och när vi beger oss ner till plattformen, då kan vi se den här stenreliefen som konstnären har skapat. Och det är ödmjukt nog faktiskt hans egen ansiktsprofil med den här spetsiga näsan. Men det är faktiskt ganska bra att veta att det är hans ansikte som han avbildade. För att när vi ser de här konstverken, då kan man tro att det är något helt annat han har avbildat. Så det är bra att veta. En annan sak med Västra skogen, det är att om några år, jag vet inte exakt när, men de ska bebygga området ner mot Pampas Marina, och då kommer det byggas en ytterligare uppgång från den här plattformen ner söderut. Och det är nog ganska smart att bebygga just den här delen av Solna, för att skillnaden i pris per kvadrat är som allra störst mellan just Västra skogen och Stadshagen på Kungsholmen. Det skiljer 30 000 per kvadratmeter. Vid Västra skogen finns bara ett norrgående spår som delas mellan både Akalla och Hjulsta-linjen. Samtidigt finns det 2 spår som båda går mot Kungsträdgården. Det kan verka ologiskt först, men på så här sätt behöver inte de södergående tågen vänta in varandra vid förseningar. Solna strand ligger mitt i ett företagsområde utan boende, och före 2011 så stannade tågen inte här sent på kvällen och på helgerna bara under dagtid. Stationen hette tidigare Vreten, men fastighetsägarna ville byta namn på stationen och skramlade därför pengar för att bekosta namnbytet. Sundbyberg centrum, det är faktiskt en ganska vacker perrong med en ganska så industriell design, bland annat det här stadshuset i lutande betong där borta. Och det här är också den enda platsen i tunnelbanan där man kan se den gamla svensk-norska unionsflaggan, riktigt vacker. Sillsalladen kallas den. Den är inte riktigt helt politiskt korrekt, i alla fall inte i vårt grannland. Och Sundbybergs centrum, det är faktiskt också den enda platsen i hela Stockholm där både pendeltåg, tunnelbana och tvärbana möts. Och när vi pratar om pendeltåg så är det faktiskt så att trots namnet Sundbybergs centrum så befinner vi oss på perrongen för pendeltågen. Då befinner vi oss faktiskt knappt 200 meter ifrån gränsen till Solna kommun. Ja, Blå linje bara ger och ger när det gäller vackra stationer. Och Dubo är inget undantag. Det här är en av mina personliga favoriter, den här spöklika atmosfären. Konstnären har valt att lysa upp små nischer för att visa vad som finns i underjorden förutom tunnelbanan då. Vi ska lyssna längs perrongen här. Jag vet inte om ni hörde det där, men det droppar alltså vatten längs väggarna, och det tycker jag adderar så fint till det här spöklika. Det roligaste med Dubo är väl annars att den ligger inte i Dubo. Det finns en uppgång i söder eller i öst mot Sundbybergs centrum, men det skulle ha blivit även en uppgång i nordväst med rulltrappor upp till villaområdet Dubo, som är den platsen där Bonusfamiljen utspelar sig, om ni har sett den tv-serien.
Men det blev aldrig på grund av att det var så sank mark just här i närheten. Men det blev däremot ett hisschakt. Vi ser det finns plats för 2 stycken hissar här. Det här är idag en nödutgång och man kan se den här även utifrån. Ja, här vid Dubos villaområde. Den här lilla betongklumpen hade alltså kunnat varit en utgång med 2 hissar från Dubos plattform. Och vi kan gå upp här på och kan vi också se de här 2 hisschakten om vi tittar noga. Och vi kan till och med lukta oss till att det luktar tunnelbana. I Rissne finns systemets kanske mest ambitiösa väggmålning. Här har konstnärerna låtit nedteckna världshistorien med händelser färgkodade efter kategori och kartor på andra sidan för att berätta historien. En sak som man lätt går bort med vid Rinkeby station, det är de här konstverken som jag åtminstone trodde var ryska ikoner när jag såg dem från långt håll. Men de har till och med runskrift på sig, så det här är en referens till nordisk mytologi. Och det finns även runskrifter på en annan station i Stockholm. Vet ni vilken? Ja, som ni vet från min förra film så har ju både Rinkeby och Hallonbergen 3 stycken perronger, även om de bara har 2 stycken riktningar. Och det beror ju på att den här spårdelen som vi kommer på nu, söderut här, så kommer vi till Hallonbergen och depån i Rissne. Men en annan rolig sak med Rinkeby, det är ju det att när vi lämnade Stockholm, sista gången vi var i Stockholm när vi åker från stan, det är vid Stadshagens station. Sen åker vi in i Solna 3 stationer och sen är vi i Sundbyberg 3 stationer. Sen kommer vi tillbaka in till Stockholm när vi kommer till Rinkeby. Lite lustigt. I Tensta får man inte missa de söta pingvinerna som sitter och tittar ner på resenärerna. Stationen är annars en riktigt häftig och överdådig färgorgie, långt ifrån modest. Vid spåren finns också ordet syskonskap uppsatt på 18 olika språk. Bakom oss här i tunneln när vi kommer till Hjulsta så har vi 1,5 mil spår avklarat ner till Kungsträdgården. Och det är unikt för det går helt och hållet under jord. Och det här kommer bli ännu längre, det kommer nästan bli 2 mil när vi förlänger ner till Nacka. En rolig sak med Hjulsta är annars att här finns det, jag tror snart att det är ett dussintal konstnärer som är representerade. Och jag har en teori, titta på det här konstverket, det heter Sista skörden i Norra Botkyrka. Norra Botkyrka, det ligger väl ungefär vid Alby, Hallunda på röda linjen i syd. Och jag tror att det här är en uppsamlingsplats för konstverk som kanske inte riktigt platsade på någon annanstans i tunnelbanan. Det roliga är ju att när tågen kommer in så här, det kommer även ett tåg på andra sidan, inte idag kanske, men då ser man dessutom inte de här konstverken. Så jag tror att det här är ett sätt för SL att säga tack men kanske inte. Ja, här tar ju faktiskt linjen slut. Bakom mig så finns det en parkeringsplats för tåg upp i berget. Men det här är sista stationen på linjen och sista stationen i den här filmen. I nästa film då ska vi besöka den station som finns på alla linjer, också störst av alla, T-centralen. Och vi ska också komma ner i en närliggande skyddsrum som byggdes för att användas om det blir kärnvapenkrig. Missa inte det avsnittet. Vi ses!